kanske. Jag bröt den. Awesome. Ja, yeah, steak. Så det bröt. Ja, självklart. Rock klassiskt. Det är så. Att man inte har så slow motion. Det är bara att redigera om sen. 300 meter minst. Ja, just det. Ja, ja. Bra är kanske lite överskattat. Va? Bra kanske är lite tyg. Ja, men det kommer rätt långt. Jag såg den nu. Den kommer jättelångt. Jag ser också den. Ligger där. Den ligger där, den vita bollen. Jag ska försöka. Dock, det var ju där. Ja. Det är YouTube-sändaren, va? Ja. Rakt igenom. Den här peggen är inte så bra. Fin arbetstid här kommer hennes. Ja. Förstklassigt arbete. Hur man jobbar på organisation. Det är såhär, du lökar ditt svin. Man skulle gjort så som han i den filmen, så springandes. Den du! Nej, den får jag ge dig. Den var faktiskt bra. 50 meter. Den var bra. Det var den ju, 150. Varför är det 200 där borta? 150 är lite tid. Men den där 150 var ju där ju. Var, peka en gång till, peka en gång till. Jag börjar få in den nu. Ja, det kommer. Spara en boll till mig bara så jag lär. Spara en boll till så många som helst. Jag börjar få in min hand. Det är bara kör, det är bara kör. Bara kör. Nej, det är ju inte kul, nu kan du detta. Var kom den? 50? 50. Jag är beredd. Ja! Ja! Oj! Minst 300, minst... Va? 300 som inte är med. Du ser, vi vinner några här borta. Ja. Minst.